Ja, vinsten här. Tack till er som deltog. Mr. Alex, grymt arrangemang här. Synd att vissa drogs ur, bara lite sena avhopp. Hade man fått lite motstånd, men ses nästa år då. Yes. Kör en applåd. Då står vi här med Jonathan Brida, slutseger i TP Salk Youth Trophy. Brida, du vinner här första upplagan. Berätta, hur går tankarna nu? Tankarna går som så. Den här fina Dennis köttlådan som kanske man kan få smaka redan ikväll. Och champagne. Champagne ger till mina föräldrar. Kanske min mormor och morfar också. Eller sparar den för 9 år kanske. Men det var kul. Bra arrangerat. Ja, tackar vi för. Berätta här om formatet Super Tiebreak. Men du verkar inte visa några nerver där, Mida. Nej, jag var... Du kände dig trygg? Ja, det var avslappnat. Förlita mig på min serv. Gick för S hela tiden. Och slog in dem också. Tyckte mig höra det under finalen att du sa att jag ska inte göra en Fredrik Nielsen. Ingen Fredrik Nielsen. Vill du utveckla det eller? Nej, men jag hade väl typ 9-3 eller 9-4. Så jag bara, ingen Fredrik Nielsen nu. Det kostade Fair Play-guldet i år i serien. Det har man sett, så det var bara det. Du höll dig kall? Jag höll mig kall. Jag tror jag avslutade med en fin serve. Ja. Tack Jonathan, och vi syns nästa år. Du har redan fått ett WC här till 2020. Tack så mycket. Får jag den? Fattar. Hallå?